Förmodligen har hon fått en spruta strax innan hon placerades i lådan. Tillräckligt för att gärningsmannen skulle hinna gräva ner den. Så vaknade hon till liv. Och kvävdes. Levande begravd. Stanna där. Backa. Så zoomar. Det är omöjligt att få någon identifikation på det ansiktet. Ja, kunde vara min mormor. Så någon har alltså mördat en åklagare och en MC-höjdare. Som dessutom har någon sorts koppling till varann. Och varför lägger han dem i kistor? Kan det vara en seriemördare? Det vet vi inte i nuläget. Skulle aldrig ha ställt upp i TV. Tvärtom. Tack vare det har vi kontakt med honom. Följer mönstret. Vilket? Och en organiserad seriemördare. Får du inte kalla på förstärkning? Va? Han planerar för nya offer. Det är någon i. Tror du blir sådär? Äh? Vapen. Man kan ju alltid hoppas.